Lördagen den 16 september besökte Lasse Åberg Hammarö Art Gallery, som ligger i samma hus som Coop Nolgård. Och kön blev lång, då alla förstås ville träffa multikonstnären som tog emot och signerade böcker och planscher med mera. Lasse Åberg är inbjuden av Hammarö Art Gallery för att ställa ut sina bilder, och utställningen den pågår till den 8 oktober. Välkommen till Hammarö. Tack så mycket, tack. Har du varit här tidigare? Inte i Hammarö, men jag har ju ställt ut i Karlstad tidigare och spelat tv-fotboll här och spelat med Bananbandet, och jag har ränt som tusan i Karlstad. Vad gillar du i Värmland då? Det är jättetrevligt. Det är jättetrevligt. Jag har ju varit på flera ställen. Deje har jag varit. Jag har varit i Torsby. Jag har fått Fridolf Rhudin-priset i Munkfors och sådär. Så att jag har varit omkring lite. Du är ju en mångsysslare. Vad i alla dina kreativa uttryck tycker du mest om? När jag får en bra idé. Och då kan jag välja i vilket medium jag vill placera den då. Och jag är ju road av såna här lite twistade idéer. Så att, mina bilder är ju, finns ju alltid någon liten gömd eller inte gömd. Någon slags spratt ska det vara. Precis. Ja. Jag såg en bild i tidningen, det var en Van Gogh-hyllning med ett avslaget öra på en kruka. Ja, just det. Och då brukar jag också berätta det för folk, och då blir de lite glada. Jaha, sådär. Det är kul. Och jag har gjort en ko som folk står och tittar på. Ända kan ta väldigt lång tid innan de ser att det är en världskarta på kon. Istället för en vanlig svartvit ko så är det världskartan. Jag gillade den reaktionen. Och nu är vi på Hammarö Art Gallery. Vad har du med dig här? Det är prints. Jag vill förmedla, få ut bilderna så mycket som möjligt. Så jag gör ju så mycket prints, eller litografier och chicléer som det heter mer också. Och det är rätt så mycket unga människor som köper faktiskt och tycker bilderna är kul. Så att, just att göra original, det gör jag ju också visserligen, men de har jag ju till lite större utställningar sådär. Så. Och dundersuccé får vi väl kalla det här? Jag vet inte vad de hade väntat sig, men det är proppat, så det är jättekul. Det kanske är så när du är på andra ställen också? Ja, jag hade ju, min glansperiod var väl på 80- och 90-talet. Då kom det ju väldigt mycket folk till utställningarna. Men ja, det händer faktiskt att det... Vad säger de till dig när de får ju lite signerade produkter och så här? Vad säger de till dig? Om vad då? Om dina verk? De ler förnöjt, och när de har knäckt koden så att säga i bilderna, så blir de väldigt många åskådare blir glada. Och det är ju mitt mål så att säga. De ska dra på munnen lite. Jag gör dem med gott humör, bilderna. Så att... Och hur ser arbetslivet ut nu? Du är på ditt museum i Bålsta. Ja, jag är där rätt ofta. Det är kul att möta publiken, och de vill ju ha såna här autografer då på kort och soundtrip-hattar och tröjor och allt vad det är. Så att det är en slags service då till de som tar sig dit. Ni driver tillsammans den här Hammarö Art Gallery. Hur kom det sig att ni började med det här? Ja, det började med att vi alla träffades faktiskt hos Ylva som driver Karlstad Art Gallery. Det hade varit några andra konstnärer innan. Mm. Men sen så kom Pernilla Karlsson, Mattias Frykholm och så jag in. Och i samma veva så fick Mattias ett erbjudande från Coop här att det skulle kunna bli ett galleri här på Coop då. Och då började vi prata ihop oss. Mm. Och så satte ni igång direkt? Ja, så det blev naturligt att vi kollegor tillsammans byggde det här galleriet. Så det är främst ni själva som ställer ut, men ni har gästutställare också? Ja, vi har både någonting som heter på tillfälligt besök, när man får komma och ställa ut tillfälligt under 3 månader. Och sen har vi gästutställare så som Lasse Åberg som är här idag. Då är man här i en månad ungefär.
Då blir man ju nyfiken. Hur kom det sig att Lasse Åberg ställer ut här i Hammarö? Ja, vi sitter ju alltid och funderar på vilka vill vi ha som gästutställare. Och då dök ju givetvis Lasse Åberg upp. Och Mattias tog kontakt med honom för, kan det vara, 1,5 år sedan nästan, va? Tyvärr så kunde han inte då. Men vi ger ju inte upp, så vi hörde av oss igen. Och då tackade han faktiskt ja. Och vi är så glada över det. Vilken succé det har varit. Verkligen, det är fortfarande kö. Ja. Det är fortfarande kö efter en och en halv timme. Så att ja, vi sliter hårt. Ja. Jättekul, jättekul. Det är fantastiskt, vi anlitar alla våra nära och kära till att hjälpa oss. Jag har svärmor som hjälper till med drickat. Min bror Malte står dörrvakt nu. Min man har burit disk. Ja, det är, vi anlitar alla som vi kan. Era verk då, hur ser de ut? Jag är skulptris, jag gör ju skulpturer. De andra målar ju tavlor. Så jag bygger i lera och bränner ute med ved. Och ja. Och Carolina? Ja, jag målar ju då. Och då är det i akryl. Det som egentligen har varit mitt signum förut har varit damer. Gärna lite 20-tal, 40-tal. I negativ måleri. Men sen så efter ett tag så kan man känna att man vill byta stil lite. Så just nu så är det blommor. I abstrakta blommor kan man säga. Det som kännetecknar mig egentligen är väl starka färger. Det säger sig ju självt liksom. En av fyra delägare till Hammarö Art Gallery. Kan du berätta lite grann om dina verk? Ja, jag målar ju akvareller. Och det är lite landskapsmålningar, oftast natur. Det här lugnet och harmoni vill jag få in i mina målningar. Eftersom allting är så stressat runt i samhället så är det väl det jag önskar förmedla, ett lugn. Så ja, lite dämpade färgskalor, mycket kontraster. Akvarell, då tänker man ju direkt på Lars Lerin här i Värmland. Ja, det är många som gör det. Ja. Men du har hållit på länge? Inte superlänge, jag har hållit på i 7 år. Började av en händelse och skulle börja måla och då blev det... Det var akvarell. Jag bara kände så starkt för det målarmediet. Vad säger folk då när de kommer in här och tittar på dina bilder? Jo, men det är väldigt uppskattat. Jag är jättetacksam och glad. Det verkar gå hem i väldigt många åldersgrupper. Det är inte spesat till någon speciell utan alla tycker det är jättefint. Och det är ju alltid kul att få lite feedback på det man gör. Och ja... Och nu när det är succé här med Lasse Åberg så är det ju jättemånga som kommer. Ja, och det är ju bra för oss alla. Och otroligt mycket folk, mer än vad vi trodde. Vi trodde det skulle komma mycket, men så här mycket var ju helt otippat. Nästan, så det är jättekul.